Då ska jag bestämma den här längden EC. Och ENC har jag på följande ställe. Det här hörnet är A. Det här hörnet är B. Och det hörnet är C. Och det där är E. Så jag ska bestämma längden CE eller EC. Den här sträckan då som jag har benämnt X. Och då tänkte jag göra det här med Pythagoras sats. För hela den här längden. Den är 24. 0. Och Då kan jag teckna den här stora triangeln på följande sätt. Den här längden är ju 4 adderat med 6, så den är ju 10. Så 10 i kvadrat adderat med längden på den där sidan som är 24 i kvadrat är lika med den där sträckan som då är 15,6 adderat med x i kvadrat. Sådär! Då kan jag räkna det där. 10 i kvadrat adderat med 24 i kvadrat. Det är lika med 676 som är lika med 15,6 adderat med x i kvadrat. Jag tar roten ur på båda sidor. Så får jag 26. Så 26 är lika med 15,6 adderat med x. Subtraherar 15,6 på båda sidor. och Då får jag 10,4 är lika med x. Så då har jag löst det på ett ytterligare sätt.